Tjena, tjena! Tjena, tjena på er. Tjena! Vad ska vi göra idag då? Nej, men nu är vi ute på vift igen. Och vi ska inte åka långt idag, hörni. En favorit i repris. Ja, vi ska träffa upp lite kompisar i Rydal. Och den här morgonen, bara för att vi hade... Vi behöver ju inte packa någonting särskilt, eller hur? Nej. Så blev det kaos. Varför blev det kaos, Jeanette? Därför att helt plötsligt så var det liksom, vi hade tagit det för chill. Vi förberedde inte. Jag var förberedd. Ja, du satt och väntade och det irriterar mig. Jo, men du har ju vetat om den här platsen. Alltså att vi ska åka idag, lördag förmiddag. Du har vetat i en vecka. Har du också det så hemma att någon gubben är klar och bara sitter och väntar? Men då, ärligt talat, du hade en hel vecka på dig att förbereda vad du ska ta med dig, vad du ska ta på dig. Och så sitter du där, jag har ingenting att ta på mig. Du, det ska vara kallt, vi ska vara ute, det är jättefint väder nu. Det kan bli regn. Ja, jo, men herregud, du har ju kläder. Jag har hur mycket kläder som helst. Men det gäller ju att det ska vara bra, det ska vara skönt, det ska vara varmt, det ska vara allt möjligt. Och vantar och mössor. Ja, men du har ju haft en vecka på dig att testa. Ja, nu hittar jag en pälsig keps, så nu blir det perfekt. Jag är nöjd, nu drar vi. Häng på! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Ja, men vi får ju härligt väder i alla fall. Jag är jäkligt glad för det. Ja, men jag blir jätteglad att solen sken och... Nu kör vi förbi sjön här och drar iväg. Oj, vilka färger det. Kompisarna är redan på plats. Ja, de kom ju dit igår. Kom igår. Vi hade inte tid att joina, så nu kommer vi haka på här på lördag. Men jag har en liten häftig grej som jag har gjort på plåtisen. Jag ska filma lite, så får ni skriva i kommentarsfältet om ni ser skillnaden, om ni märker någonting. Så ska jag filma lite övertydligt sen, så kanske ni ser. Vad är det du ska skriva då? Om de ser att det har hänt någonting. Eller att de inte ser det. Vad du ska skriva i kommentarsfältet? De ska skriva Ja, givetvis om de ser det. Ja. Black Explorer blir mer och mer black. Är det någon som kan se om ni ser någon skillnad någonstans på bilen, så skriv gärna i kommentarsfältet om ni ser någon skillnad. Har det hänt någonting med utseendet? Inte jag. Har du inte vaknat än, Jeanette? Nej, jag har nog inte fasen inte vaknat. Jag har stressat mig hela Jag morgonen. har inte... Fy fan vad du är taskig. Jag har inte sagt ett ord till dig. Nej, du har bara suttit klar och jag har bara känt pressen att du skulle liksom... Jag har tippat på tårna för din skull. Tippat på tårna? Ja, jag vill se ju på dig. Jag skulle torka håret och jag skulle borsta tänderna. Jag hade inte ens ätit frukost förrän du var redo. Ja, men du gick upp 2 timmar tidigare än mig. Det gjorde jag inte. Gjorde du visst det. Du satt ju vaken klockan 6 i morse och drack kaffe. Och så började du titta på reels och jag hörde någon som sitter och asgarvade i fåtöljer. Jag menar, redan det hade kunnat börja förbereda. Det var så jäkla roligt, för det var Pernilla Wahlgren som hade gjort fillers eller någonting. Och hon såg banne mig inte klok ut. Så det var en reels på henne där hon kände bara what? Men det var i alla fall väldigt roligt. Så du hörde att jag började uppskatta. Jag håller med dig. Du tyckte att eller du undrar vad jag gjorde, såklart. Ja. Jag kunde inte låta bli. Det var så himla roliga reels som gjorde att jag började skratta. Och då började ju dagen på gott humör. Ja. Ja, men nu är vi på väg i alla fall. Och vi som sagt är ju på väg till Rydals båtklubb. Så häng med på denna vackra vägen dit. Det tar inte många minuter.
här har de faktiskt kanotuthyrning också. Det är ju väldigt trevligt. Våra klistermärken satt kvar. Mm. Här har vi varit förut. Vi ser hur de står nu då. Ja, det ska bli spännande. Om vi får plats. Och vi ska bli bjudna på middag här var med. Eller? Ja, lunch i varje fall. Ja, något till grillen. Oj, det står då. Varför har de ställt sig där borta? Jag vet inte. Det är för att de inte betalar el då. Hej! Hallå! Varför står ni här? Var ska vi stå då? På ställplatsen? Ja, det är samma. Ja. De är ju Betalar man utan el här Ja, då? utan el. Det vet jag, ni har ju varit. Ja, titta vad bra, vad stolt Men kan vi stå bakom där, eller? eller? Och det är ju så det ska vara. Hallå tjejer! Det var 4 platser där med Så, nu är vi hemma, höll jag på att säga. På ställplatsen. Titta vad fint de har gjort. Fintat upp, så man får låna mattor här. Det är så gulligt. Ja, här är för jäkla fint alltså. Vilken dag det blev. Jag ska swisha här också. Med egen brygga. Här. Man får för sig att ta ett morgondopp. Nej, det tror jag inte. Men vi ska väl också rigga upp och göra ordning här då. Och där borta har vi ju bastun och eldstugan. Underbart. Tar vi och letar upp Mjögasjön idag. Har vi gått en gång och inte hittat. Hej. Hej. Hittar vi till Mjögasjön idag tror du? Det är lite uppspårat i alla fall. Det är ju positivt. Hej sötis. Kommer en skylt till här. Vi har gjort det i 2 år nu. Är det svamp på gång? Därför rensar vi dem. Orange också. Fast några små förspända. Rense lägger vi tillbaka på samma ställe. Och det har spritt sig och det har blivit mer och mer på samma ställe. Det trodde jag inte, men... Ja, det är sporer. Ja. Det är våran filosofi i alla fall. Titta vad fint det är. Ja. Här kommer ju sjön va? Eller? Ja. tidigare. Vilken då? Sjön. Vi har aldrig missat det. Jo, sjön har inte hittat. Turbo! Hej! Turbo! Nej, du hittar massa gott att lukta på det. Hej! Du kommer till Mjögasjön, vägen ner dit då. Men vi hoppar faktiskt över det. Så att nu drar vi tillbaka. De har sagt att det ska komma regn idag. Så det är väl bäst att dra sig hemåt då. Elda lite. Ja, då kom vi hem. En jättefin promenad var det i alla fall. Så himla härligt.
Så nu bestämde vi att vi ska grilla i det här grillhuset här borta. Och vi ska få viltkebab på Marie och Björn. Så roligt att äta. Men då tänkte jag att vi ska ju göra lite snacks till medan vi väntar på att det blir bra glöd och sådär. Lite så här fouettekorv från Spanien och så tar vi lite cornichoner. Hej! Hej! Åh, vad gott det var. Ja. Jag tänkte jag skulle hjälpa Björn lite. Så hämta en öl bara. Han hade en egen öl bara. Ja, du menar att du kunde inte vänta tills jag kom bort till dig? De är så goda de här fouettekorvarna. Får du en Argus? Vet du vad vi ska få? Nej, ja, älg. Kebab. Älgkebab ska vi göra. Men det måste Nej, vi men det filma. var både älg och vildsvin tror jag. Det blandat. Fan vad häftigt. Jättekul. Ska vi se. Oj, det brinner gott här inne. Perfekt nu när det kommer lite regn. Men så mysigt. Nu glömde jag fäll. Nu ser om vi kan gå emellan eller? Ja. Perfekt. Fasen var läckert. Ja. Sen ska vi äta någon annan god grej. Så Ja, häftigt. göra en annan sak. Kan du bara ta Ja. den väskan från mig? Ja. Ska jag hälla upp ett glas vin till dig? Ja, tack. Jag kan göra det också. Åh, vad mysigt. Men det hade varit fräckt om vi kom upp och hälsade på så drar vi med oss fyrhjulingen upp till er. Ja, men skogen får ju köra och vet ju vilka vägar vi kan köra. Vad sa du nu? En gång till. Fyrhjulingen, den ska vara en sån pappbox bak. Så när du sitter där, du sitter som en prinsessa. Så med fäll, kan sitta med fäll och grejer. Och... Ja, vad mysigt. Ja, det är häftigt. Det är mysigt. Det är så mysigt. Ja, men vilken mysig helg det kommer bli det här. Ja, verkligen. Det här behöver vi nu landa lite. Vi har slitit bra med. Och du har ju varit och jobbat. Jag har slitit rätt bra. Och så Lilleman Hampus. Ja. Jättefint blir det ju. Ja, det blir kanon faktiskt. Robert har varit och hjälpt sin yngsta son och isolerat ett förråd. Och ja. Men vi ska hämta någonting på posten imorgon. Jag tror att ni ska få vara med när vi gör en liten unboxing. Och lite om vi är nöjda med den saken. Ja, det kan vi Det blir lite en testing inför våran resa. För vi börjar snart lägga ut en planeringsfilm och hur vi ska packa inför den här resan. För vi ska ju till ett annat resmål först som vi tycker känns så spännande. det ska bli så häftigt. Och ni ska få vara med på varenda minut, höll jag på att säga. Inte riktigt, men nästan. Det blir ett äventyr. Ett riktigt äventyr. Som Robert sa, vi kommer att berätta mer och visa hur vi packar och planerar för den Ja. trippen. Men den är inte än. Nej, Så nu ska vi njuta här först. nu lever vi här. Skål! Skål! Nej, då får nästan ställa ut dem här nu. De kommer då snart. Jo. Men det är ju ingen stress ändå. Nej. Ser du Vi kan ta när hon kommer. Björn, vad du berättade, eller Maria också berättade vad ni har för kryddor där i nu då? Kebaben. I kebaben då har vi... Har du skjutit alltså? Ja. Är det ditt... Ja, rådjur skjuter, men inte det här vildsvinet faktiskt. Nej, gud vad roligt. Inte just för den här. Men rådjuret skjuter. Vad har du för kryddor i då? Japp, då kommer receptet här. Ja. Då är det i... man skär köttet när det är halvfruset. Ja. Jättetunt så det blir tunna skivor. Tunna slantar. Ja, tunna skivor. Sen lägger man dem i en skål och sen blandar man det med salt, torkad oregano, cayennepeppar, paprikapulver, vitlökspulver, lökpulver, spiskummin, rapsolja och lite mjöl, så ska det ligga. Ja. Och det har legat nu i Nej, vad läckert. 2 dygn. Wow. Till detta serverar man pitabröd, sallad, fetaost, gurka, rödlök, tomat, feferoni, picklad rödlök och en kebabsås. Nej, vad häftigt. Har du gjort det själv med? Jajamensan, kebabsåsen är yoghurt, majo, vitlök, paprikapulver, sambal, salt, vatten och salt och peppar. Härligt.
Vilken lyx. Hoppas vi att det smakar. Ja. Gud vad roligt. Gud vad häftigt det smakar. Spännande. Och ett gott vin som ska vara den här viltkebaben. Buffalo Barrel Zinfandel. Från Kalifornien. Och det är inte så strävt med tanke på att det är kryddat. Ja. Gott. Det ska inte vara så strävt. Vilken lyxmiddag vi kom på idag. Oj. Det här är vi inte vana vid. Vi serverade mat. Ja, så är det alltid för mig. Ja. Det är så va? Ja, ni åker ju ofta med Björn och Maria. Ja. Nej, det här. Är det därför? Eller hur? Ja, Skål! Skål! Kippis! Kippis! Kolla vad läckert det ser ut. Det här kallar jag kebab. Det är riktig kebab. Viltkebab. Kebab. Vildsvin och rådjur. Över öppen eld. Nu sitter vi här och diskuterar en massa maträtter. Ja, I vi åker inte börja kokböcker och plocka stekhäll. bort de här. Pad thai diskuterar de nu. Den är jättegod. Men vet ni vad som ska komma nu då? Ja, men som salta jordnötter är gott att göra. Ja. Men nu ska vi göra... Vi ska göra där. Nej, det är det. Friterad Baby Bell ska vi göra nu. Fy fasen vad gott. Med panko, vetemjöl, ett ägg och sen en currydipp till. God morgon! Nu ska vi sänka här. Märkte jag att det var för högt. Så. Vilken jäkla mysig dag vi hade igår. Det blev ju promenad här i Rydal och vilken grill. Ja, vi satt ju i den här grillstugan hela eftermiddagen. Ända fram till klockan 9 tror jag. Och det blev pizza efterrätt. Maria Björn hade ju gjort först viltkebab. Det var så läckert med syltad lök, fetaost och kebabsås som de hade gjort själva. Helt underbart gott. Och allt stektes på murikan. Sen toppar de allt det här med vad heter det? Baby Bell, alltså pankopanerad Baby Bell-ost som de friterade på murikan också. Och doppade i en currysås. Alltså det var helt, alltså det vilken jäkla festmåltid vi fick. Och sen då den här pizzan då som de hade gjort med kanderade äpplen och vaniljsås på. På surdegsbotten tror jag det var på pizzan. Vi kunde inte röra oss allihopa så vi satt bara där och mös och ljög och pratade och snattrade hela kvällen och hade så trevligt. Så det gjorde ingenting att det kom regn. För idag så har det faktiskt också regnat här i natt. Det är väl tanken då att vi fortsätter
hemåt så småningom. Men vi ska hämta ett paket som Robert nämnde igår också, som vi ska öppna och visa er. Och ja, och så kommer vi kanske sitta lite och prata lite om vad det nu är. För vi har faktiskt bestämt oss också vad vi börjar våran höstresa. Lite som man kallar övervintringsresa. Men den lite längre resan har vi nu bestämt oss för. Så vi ska sätta planerna. Kanske till och med börja boka biljetter och så. Så det känns jättehärligt. Så nu är vi på gång att börja resa igen. Med den här lilla svarta plåtisen som ska ta oss nu till roliga äventyr. Så härligt. Men vi lämnar här strax. Ska bara säga hej då till våra vänner. Och så åker vi hämta paket. Så stanna kvar. Då har vi hämtat Jeanettes lilla paket hon har fått här. Och jag har det stora nöjet att göra den här lilla unboxingen. Öppna nu, öppna. Öppna. Vad är det för snyggt? Va? Kolla. Jag ska få mig ett eget batteri. Jeanette ska ha sig ett eget batteri. Och hon Titta vad snyggt det blir. tyckte att det här var väldigt snyggt. Ja. Titta vad snyggt det blir alltså. Det är så estetiskt snyggt på bordet här. Här? Som ni vet så har ju vi ett samarbete med Allpowers. Och detta är ett betalt samarbete med Allpowers där vi ska utvärdera R600. Och vi hämtade ju detta för att Jeanette tyckte att det var så snyggt. Det här är ett litet litiumbatteri med en inbyggd inverter i. Och vad menar man med inverter och håller på? Det är så alla husbilskanaler pratar om inverter och det är så häftigt och det är så bra och det är jättebra. Vi har det också i denna plåten. Men det här är ett bärbart. Så den här lilla mackapären omvandlar 12 volt till 230. Därav har du de här två checka uttagen som du trycker där. Då trycker man där, ser ni att det lyser där. Då har du 230 i de här. Trycker här på den andra lilla knappen. Då har du USB-C, 2 stycken utgångar och en vanlig USB. Det är max 100 watt där. Men vi har även ett cigarettuttag här. Så även där kan man ju sätta in med USB eller USB-C i en sån cigarettuttag där. Det är wireless charger för din mobil. Du kan lägga mobilen här uppe och den laddar enkelt. Ja, det är så smidigt för mig bara lägga den på så börjar den ladda. Där. Så, nu laddar den. Underbart. Det är fantastiskt bra. Och det är 15 watt output. Det jag gillar med det här lilla smidiga batteriet är att man behöver inte tänka så mycket. Utan man kan använda sin kaffekokare, man kan använda sin hårtork. Det är inte alla som kör runt med en husbil där det är inverter, det sitter litiumbatterier. Och det kostar jättemycket pengar att sätta in ett litiumbatteri och en inverter. Och alla har inte den möjligheten. Den möjligheten är större att köpa en sån här. Den kostar kanske, nu vet jag inte exakt, runt 2,5 svenska kronor. Då har du allting i den här. Du kan ta med den, du kan flytta med den ut, du kan ha den vart du vill. Och med våran glamping-rabatt, glamping 10, så kan vi erbjuda er 10% på den här. Men den här kabeln tycker jag är fantastisk. Nu ingår inte den utan vi kommer lägga in en länk även för den här kabeln. Det är smidigt. När du är ute och kör och du har stått stilla, du har använt ditt batteri till dina olika saker och du ska till nästa destination. Och du känner att, nej men då laddar jag väl upp det. I cigguttaget, i med den. Behöver inte hålla på med massa solceller. Där. Och så i cigguttaget. Då är det ju nästan fullt när du kommer fram. För det här batteriet har nämligen fast charging så att det laddar snabbt.
Ja, det är otroligt smidigt. Man kan även köpa till solcell om man vill. Men vi som bor här uppe i norra delen, då är den här ger ju dig mycket mer effekt egentligen. När du kör och förflyttar dig runt om i Sverige till olika destinationer, även i Europa när du är ute och kör. Då bör man... Fulladdat batteri när du kommer fram. Då är det fulladdat när du kommer fram för att ladda datorer. Och den här har ju faktiskt en pure sinusvåg. Och vad är en pure sinusvåg? Det gör att det förstör inte dina elektroniska prylar som datorer och sånt. Det är väldigt känsligt. Och om man nu skulle överladda, alltså du sätter på den här, du använder din induktionsplatta, du använder kaffebryggan, du använder flera saker samtidigt. Vi kommer visa lite sen här. Då kommer batteriet bara lägga av så att inte batteriet förstörs. Då finns det en resetknapp här på sidan. Och då trycker man bara in den. Så nollställer du batteriet. Och då är det bara till att börja om igen. En liten lampa. Och det jag tycker är så smidigt. Oj, olika. Det här lilla handtaget då. Det väger runt 5 kilo. Och du kan ha det både när du sitter utanför. Du kanske ska jobba lite med datorn. Eller du vill koka ditt kaffe med kaffebryggan på utsidan. Vi som har inverter i plåtesen, ja, då hade vi fått dra en förlängningssladd ut. Men det är bara att ta med sig den här på utsidan. Det är så roligt att höra att du säger att du tycker att du älskar detta batteriet. För att nu var det jag som pratade om att jag ville ha ett som matchar inredningen. Ja, det var ju väldigt viktigt för dig. Ja, men... Och färgerna i de här, det finns också i svart. Men Jeanette ville ha den här för att den ska matcha inredningen. Ja, men det är ju så trevligt att kunna ha den framme då. Det ser inte så... den matchar helt enkelt. Ni vet ju också att när jag har duschat så är det väldigt viktigt att jag ska kunna blåsa håret. Alltså det här är en viktig del. Det är Roberto som kommer nu. Han ska blåsa mitt hår kanske. Nu börjar vi på första steget. Och nu ser ni när vi ändrar till andra steget. Och nu ser ni när vi kör full effekt. Nu märkte ni, det orkar inte den här invertern med. Den stängde av sig. Så att den här Babylissen på full effekt så klarar den inte det. Då får vi göra en nollställning. Så, och så börjar vi om. Perfekt där. Är du nöjd? Helt underbart faktiskt. Det handlar ju mest om att få torka till och göra lite lockigt. Men hur mycket, det var inte många procent som gick här nu va? Nej. Nu hade jag inte på det allra varmaste. Men det går ju inte att ha det. Nej. För då, det klarar den där. Men det handlar om att få lite blås och lite luft och lite så. Det här tyckte jag faktiskt kändes jättebra. Nu kan jag få bestämma själv när jag vill använda lite grann av elen i bilen här. Så att jag är grymt nöjd. Kunna ladda min mobil, torka hår när jag vill, locktång eller vad jag nu vill ha. Och känna att jag bestämmer lite själv över det va. Jag vill visa en annan sak som är väldigt check med det här batteriet. Och det är när du sätter på. Nu stängde jag av. Nu sätter man ju på den här delen. Det ser ni där, det lyser. Och så håller jag inne den i några sekunder till. Då kommer Bluetooth upp där. Och då tar jag fram All Powers Up. Då kommer R600 upp där som ni ser.
i mobilen. Trycker jag där. Då får jag all information jag behöver. Jag kan sätta på lampan om jag vill. Det ser ni där. Jag kan sätta på och stänga av typ C, USB och DC där. Och så kan jag sätta på den där. Syns det där uppe. Ska vi se om när jag stänger av den här. Ser ni det? Och så sätter jag, och nu sätter jag på den. Och så sätts den på. Här uppe ser jag precis, det är 14 timmar och 33 minuter. Nu står det remaining time 88%. 25 timmar en dag om jag ska använda, för nu är ju allting på här. Men vet ni? Vi har en annan rolig sak att berätta också som faktiskt också har att göra lite med batteriet. Och det är att vi har bestämt oss vart vi ska åka nu på våran höst- och vinterresa. Den är planerad, i varje fall första etappen. Ja, vi ska åka till England först. Skottland! England först. Ja. Skottland sen. Och vi tänker ta Eurotunneln. Alltså så spännande tycker jag. Ja, det ska bli skitroligt. Och ni ska få vara med. Vi ska dokumentera hur det funkar egentligen och köra på den här. Köra på själva tåget. Men den går i en tunnel under Engelska kanalen. Tänk en tunnel under vattnet. Men alltså det ska bli så roligt. Men nu ser vi så mycket fram emot det. Men vi tänkte också prata lite om det här med. För nu åker vi ju i en årstid där det inte är sol. Nej. Och som ni vet så har vi ju pratat, eller Robert har pratat jättemycket om att han vill fylla på litium. Du ville göra något mer med boosten, eller vad var det? Nej, men jag har pratat om att sätta in ett större litiumbatteri i. Och det är ju lite tvetydigt här nu när vi har stått och pratat om ett bärbart batteri. Men det är två olika saker. Och vi hinner inte det. Nej. Och jag är faktiskt jätteglad för det. För att nu har vi en bil som är utrustad med solcell och litiumbatteri på en viss nivå. Och jag tänker så här att nu ska vi utvärdera det ordentligt också. I Skottland kommer det säkert regna, det kommer vara kallt, det kommer inte vara sol, det vet vi. Så det här blir jättespännande att se hur det här funkar. Ja, men du är ju lite anti när jag pratar om vissa grejer. Alltså det måste vi säga att du tycker jag bara... Ja, men jag tycker det. Varför liksom ska man kasta ut bilen mera här elprylar än vad man egentligen kommer att använda? Hur mycket el använder vi egentligen när vi är ute en helg? Alltså för mig är det bara för mycket. Ja, men alltså du kan ju inte sitta och säga så. För du tänker inte på samma sätt. Nej, men vad är grejen då? Är det att du ska vara självförsörjande, att du inte ska behöva tänka, att du klarar dig längre än en helg, att du kan använda dina... Hur många av er är normala som åker ut på helgerna känner att elen inte räcker till? Jag vet inte. Jag tycker att det känns som att jag har gått överstyr det här att alla ska fylla på såna bilar med batterier till jag vet inte vad. Off-grid. Ja, men vi kan inte stå off-grid. Men det kan man visst göra, men, nu får du lugna dig lite. Du menar så här egentligen. Det finns de som har 1, 2 och 3 stora batterier i sina. Alltså de har ofantligt kapacitet. Jag kan förstå det om man ska använda all köksutrustning som du har hemma. Du ska ha airfryern, du ska värma mackor, du ska koka kaffe samtidigt. Man ska liksom ha brassa, säger jag då, med sådana saker. Mm. Då kan du behöva fullt proppat med el. Och om du bor i din husbil. Men finns det som klarar sig utan litium när de bor i sina husbilar också? Nu gaggar vi lite här, men vi är lite oense om detta. Ja, det är vi. Och jag kände så här att om jag nu vad kostar det att sätta in 100 litiumbatteri? Vi satte in ett 100 amperes litium och det kostar ju 11,5 plus montering, va? Hur många fricampingnätter måste du ha för att tjäna in det batteriet? Tänker jag. Ja, nu får du förklara hur du tänker mot att ställa dig på en ställplats med el. Ja. Eller camping med el. Eller att jag kan faktiskt, jag har kört till en plats, jag har ett laddat batteri, vanligt batteri.
bilen funkar en natt, 2 nätter utan sol. För en solpanel är ju jättebra att ha. Det säger jag inte att man inte ska ha. Ja, men det är ju bra. Som laddar på. Men har man då en helg, fredag till söndag. Jag tror att vi oftast, många klarar sig om man inte använder jättemycket el. Ja, men det är väl det du tänker med komplementet med det här lilla batteriet. Att, ja, att exakt. det är där det kommer in och det kostar runt 2 500 med våran rabatt lite till mindre då. Så att den... Det är det som jag känner är så coolt med detta nu. För att det blir att vi kan, som vi har pratat om, ladda upp batteriet när vi kör. Genom att vi laddar det med den här extra kabeln som man får beställa extra till. Siggut-kabeln. Ja. Och då kommer vi fram, då har vi ett batteri. Är det så att jag behöver ladda elektroniska utrustning så gör jag det. Vi kan koka kaffe och jag kan använda min hårtork om jag behöver. Kanske inte på högsta effekt, men jag kan ändå blåsa och torka håret lite grann som jag kan tycka kan vara skönt när man är ute och det är lite kallt. Och det är inte... Man behöver bli torr i håret snabbt. Ja, men vi är ju lite mot varandra. För det är ju 2 olika system. Men jag förstår vad du menar. Det finns de som lägger in för 20, 30, 40, 50 000. Vi matade ju på våran stora husbil med mycket pengar. Och vi hade kunnat stå på många campingar för den pengen. Ja. Så jag förstår vad du menar. Så jag menar. Så tänker jag. Ja. Att visst, det är jättehäftigt att känna att man är självförsörjande. Du behöver inte ta el när du kommer till platser. Men på många platser är det också så att det går inte att välja. Vilket jag kan tycka idag är dåligt. Är viktigt att vi ska kunna välja om vi vill ha el eller inte. För att hålla ner våra campingkostnader och ställplatsavgifter. Ja, för de börjar ju skena nu tycker jag liksom. Ja. Jag menar, vi då som bara vill parkera, som inte vill använda någonting. Jag tycker att max 150 spänn. Det är vad jag tycker. Men det är väl en jättebra en valmöjlighet som vi ska kunna göra. Och kanske att även fler ställplatser och husbilsplatser skulle kunna starta upp om de vet att inte alla behöver ha el. För det är ju också ett sätt att det gör det svårare för en markägare att sätta upp en ställplats. Ja, om de ska dra el och de ska ha elmätare och då blir det ju mer svårt. Men jag tror att det kommer ge sig. Men det vi tjafsar om och jag tror att vi kommer fortsätta att tjafsa om de här grejerna. För jag tycker det är roligt. Och ja, men det är en dyr hobby måste jag säga då. Ja, det är jättedyrt. Men jag vill ändå berätta om en sak. För i en av filmerna så visade vi att vi var på Alko i Skene och gamla EP Hydraulics. Och underbara killar. Och de skulle hjälpt oss med dragkrok och de här fjädrarna. Men de var fullbokade. Ja. Och det var därför inte det har blivit en fortsättning där. För vi kommer åka tidigare än vad de hade tid. Nu ska vi snart åka! Så frågan är hur sjutton vi ska göra här nu. Men det ser mörkt ut. Vi hinner kanske inte alls få till det. Vi har sökt. Nej. Det verkar som att det är tufft. Det är tuffa tider på verkstäder och ja. Men det hindrar inte att vi drar iväg ändå. För vi känner att vi längtar ut så mycket nu. Och nu har vi börjat tänka på Skottland. Ja, och vi åker från det ena regniga till det andra regniga. Men det är en grej som vi också känner att vädret, det är bara dåliga kläder. Eller vad säger man? Ja, och det blir ju också ett sätt till att utvärdera plåtislivet och det blir ju nästan som en vintercamping då. Nej, men du ska verkligen få se nu, för jag har förklarat för dig att 100 ampere som vi har kan vi stå max 2 dagar off-grid. Ja. Avstånden där uppe för att ladda upp det här som sitter i batteriet, de är inte jättestora. För att ladda upp ett batteri genom generatorn när du kör, du kan ju då sätta i en extra DC-DC-laddare på 30 eller 50 ampere. Vi har en inbyggd i den här Carman Davison från fabriken som är på runt 20 ampere ungefär. Det gör också att det har med längden, hur länge du kör. Det tar längre tid för att ladda upp det här batteriet. Och nu kommer Jeanette få bekänna färg att det kommer inte att räcka. Eller så är det jag som får stryka på foten. Skriv i kommentarsfältet vem ni tror på. Tror ni på att vi kommer att klara det? Eller tror ni på att Robban har rätt att vi behöver
bomba in mera batterier. Nej, men inte batterier. Alltså jag tror en DC-DC-laddare ger oss mer power både i Sverige och utomlands. Att solcellen är all ära. Jag har ju varit inne på att sätta med solceller på taket. Det kommer jag inte göra. Jag kommer däremot använda våran portabla solcell på 100 watt. Och då gör det att då får vi 220 watt. Så jag ska koppla in det på solcellsregulatorn här uppe som en snabbkoppling och lite sånt. Ja, jag måste ju också erkänna att jag är ju inte insatt i det här riktigt med el och laddningar. Men jag ändå känner att sunt förnuft för mig är att vi klarar det. Ja, klart att vi klarar det. Och är det så får vi köra en extra sväng. För vi laddar batterierna lite grann. Det här med miljön och allt. Kan vi inte stå lite på tomgång då? Nej, det kan vi inte göra. Men är det så att det krisar så måste man göra det. Om man har totalt utladdat då får man göra så. Annars kommer man ju inte därifrån. Ja, eller så får vi köra några timmar extra. Ja. Köra runt. Men också förbruka mindre el med hushållsapparater. Och jag tror vi kommer laga mat ute. Vi kommer inte liksom använda så mycket saker inne. Det är uppvärmningen. Ja. Och lite till. Ja, men vi klarade oss i 4 månader med 100 ampere. Men då var vi ju nere i solen också. Men det var inga problem. Så det ska jag inte säga. Men nu ska vi åka till lika regnigt och lika solfattigt. Men vi kommer inte vara där hela tiden. För vi har ju andra planer. Vi ska ju tillbaka sen. Och sen ska vi nog köra lite söderöver. Lite värme får vi ha också såklart. Det måste vi ha. Men vi är jättenyfikna. Men det kommer hända mycket. Och det känns så roligt att få utforska Skottland med plåtis. Så din thumbnail på den här videon är: hur mycket litium behöver man? Ja. Hur mycket el måste man ha? Och litiumbatterier. Ja. Det är liksom min stora fråga. Hoppas att du tycker det är jätteintressant. Nu har vi verkligen pratat i mun på varandra om vad vi tycker och inte tycker om det här. Men Allpowers extra powerbanks är vi så glada för. Så att jag funderar på om vi inte ska ha med oss både S6, vad heter de nu? S700 och R600. Ja, vi kanske tar med båda två. Så har vi extra. Ja. Då har vi varsitt. Tack för att ni har tittat ända hit. Och som sagt, vi lägger ner alla länkar här till Allpowers och våran glampingrabatt Glamping 10. Och så syns vi snart igen. För nu börjar packningsfilmerna. Vad ska vi ha med oss också? Så roligt. Så missa inget. Prenumerera gärna. Tumme upp. Och kommentera. kommentera. Så syns vi snart igen. Ha det fint. Hej då. Hej då.